Det börjar ju som en hobby från min sida. Vissa mekar med sin bil. Jag vet inte. Han har sån här sjukt begär att göra saker på fritiden. Jag lägger pärlor. Men vi har även stort intresse för film. Animerad film. Och Super Mario har ju väldigt enkel gångcykel liksom. Det är 2 bilder att byta mellan, så vi tyckte att det borde vara väldigt lätt att göra något kul med. Ja, som att jag hade en ny fin kamera inköpt så ringde han upp och sa nu jävla. Nu ska vi animera. Woho, sa jag. Fan vad kul. Och på den vägen är det. Och så blir det ju att ju mer man tittar runt omgivningarna så hittar man ju på nya scenarion i huvudet liksom. Vi upptäckte ju snabbt att det här måste vi ju toppa. Endast omgivningen satte gränserna till slut. Boom. Ja, det brukar se ut som att Marcus kom på något jävligt fräckt som vi ska göra liksom. Sen så diskuterar vi om det är fysiskt möjligt. Och sedan sätter väl vi igång och pärlar. Jag pärlar. Hannes sover på saken. Och sen börjar Marcus att arrangera scenen så att säga. Hannes laddar batterierna till kameran. Ja, det blir inte många bilder ifall jag inte har batteri i den. Och sedan brukar pappa köra oss till location. Och sen så är vi fan redo att rocka. Sen kör vi. Det är bara go time, boom! Absolut längsta tagningen, det blev nog Super Mario Kart-sekvensen. Den tog 12 timmar, krävde vi runt på golvet. Tufft det här blir, vet du. Skitbra, Marcus. Kör vidare. Det som kändes värst blev ju till slut alla utomhusscener. Vi tyckte det kan ju vara kul att visa lite fin natur. Men det visade sig att naturen är ett riktigt luder. Det var ingen riktig höjdare det. Inte heller när vi gav oss upp på berget, glada i vågen och hade med oss fika och kaffe och nu jäkla och trevligt det ska bli. Få med lite bergsutsikt. Jajamän. Och dyker upp 1000 och åter tusentals jävla mygg. Spindlar. Stora spindlar. Stora spindlar. Och försök själva automotion animera i en myggsvärm. Det var nog det jobbigaste vi gjort någonsin. Fy fan vad de bets. De vill åt vårat välsmakade blod så att säga. Det blev väldigt mycket efterarbete på utomhusscenerna. Nästan så vi tänkte att vi nästan inte skulle använda dem, men det gick att rädda. Så ja, ganska bra i alla fall. Mycket av efterarbetet var att stabilisera bilderna. Animationen blev väldigt ryckig fram och tillbaks. Oftast på grund av att Hannes hade upptäckt en spindel från bild till bild. Så ibland var det på Mario, ibland var det uppe i skyn. Och, ja, ni kan tänka er. Vattnet var väldigt kallt och vått var det också. Det hade alla de tråkiga ingredienserna som vatten brukar vara. Ja. Sketet och kallt och blött. Kallaste dagen i september mellan skudrarna kanske inte heller var världens bästa dag. Det var inte bra planering ska jag inte säga. Jag kom på den scenen just då undrar jag. Men det kändes ju väldigt sanitärt vatten också. När det ligger djurkadaver bredvid ungefär i vattnet där så. Ja, det var en död grävling tror jag vi trampar på. Varför inte?
Sammanlagt tror jag vi kom upp i 3106 bilder ungefär. Exakt. Och det är bara i den här filmen. Ja, det är bara på del 3. Coolt. Jag har pädat allt. Nästan allt. Nej, det har jag gjort. Hur många blir det till slut? Det blir 205 figurer då. Något sånt. Tänk att jag har gjort alla de där. Det har du inte. Vi kör på något som vi brukar kalla för Guerrilla Stop Motion. Vi kör utan stativ och ingen avancerad ljussättning liksom. Det ska kännas som att det är ett hemmabygge och det ska inspirera folk och liksom testa att göra det själva. Allt man behöver är i stort sett bara en kamera och tålamod. Ja, det säger vi bara jävligt låta. Kan man också kalla det. Det absolut viktigaste hjälpmedlet vi haft när vi animerat. Utan tvekan kludd. Eller häftmassa. Kludd. Kludd. Mm. Allt vi ser på väggen här också. Det är kludd! Kludd! Jag vet inte hur mycket kilo kludd vi har använt. Det är snarare fråga om ton. Mm. Kludd. Kludd. Och tandpetare. Och kludd. Mm. Och kir. Nja, det hinner inte bli tråkigt. När man animerar så flyger tiden förbi så jävla fort. Det kan vara istället stunder innan man sätter igång och tänker åh, herregud vilken motherfucker den här scenen kommer att bli. Men där flyger tiden förbi. Hinner inte bli någon tristess. Allt före man har börjat är tråkigt. Att be om lov är det tråkigaste. 12 timmar tillsammans med honom är inte det roligaste. Det jobbigaste måste ju för min del att han måste vara att han kommer ju på nya scener hela tiden. Och liksom få han att känna att han är nöjd med någonting någon gång. Det är liksom när vi hade slut på väggar utomhus så byggde han egna väggar istället. För att fortsätta göra en till scen. Det var nog det jobbigaste kanske. Och få han nöjd. Svåraste är att bli nöjd. Få han nöjd. Få mig nöjd. That's what she said. Ja, det roligaste var nog när vi sprang på Resta var det väl, och vi fick äta pizza efteråt. Allt blir så mycket lättare så fort det visas någon form av engagemang om det man gör liksom. Så det roligaste har varit att så många dök upp på inspelningsdagarna och hjälpte till. Det absolut roligaste. Mm. De tvingar mig.
Just nu känns det som att vi har gjort allting vi kan göra här omkring. Det hade ju varit kul kanske i framtiden Super Mario Beach World. Någon exotisk bana, Bahamas någonstans kanske. Ökenbana i Gobiöknen. Men det får ju bli när vi har funnit någon excentrisk miljonär som kan sponsra allting.